Tja alla, hoppas allt är bra med er. Välkommen tillbaks till en ny video här på Dirt Sweets YouTube-kanal. Mitt namn är Hugo Gustafsson, för er som är här första gången. I helgen ska ni få hänga med på ett träningsläge. Så hela vloggen kommer sträcka sig över 2 dagar. Som ni ser här bak så har jag min hoj och sen så är det Lagerqvists hoj. Så han ska vara med så han kan filma lite och så. Men vi kommer vara på MX Indoor. Det kommer bli sjukt kul, jag är exalterad för att få vara där. Och jag kommer få köra igen för första gången sen egentligen GGN. Så jag är jävligt glad för det. Nu är vi på väg till Lifbergs motor för jag ska hämta lite grejer där. Men jag tänker jag återkommer när vi är på plats. Sådär, nu har jag varit och hälsat på. Det här ska vi låna till helgen. Eller ja, det här ska vi låna till helgen. Kanske 5-6 år sedan jag körde med neoprenhandskar. Vi får se hur det här funkar. De säger att de ska vara bra nu för tiden så att vi testar ett par sådana här i alla fall. När ni ser den här videon så har vi skinkmackekväll här så att vi ska... Jag ska vara här, prata lite om min coaching, göra lite reklam och sådana här saker. Som ni ser här så är det jädrigt mycket hojar till försäljning på begagnad sidan. Och nu är det så att Lifbergs har en deal på det här. Så att ifall ni köper en av de här hojarna som är begagnade så får ni 20% på reservdelar och sånt. Så ifall ni är sugna på en ny bike eller ny bike för er, så är det bara att höra av er till Lifbergs motor. Han har även sjukt mycket tillbehör. Så det finns på hylla. Feta Racecraft. Nya X-brand glasögonen. Han har nya 6D-hjälmar från PC Parts. Så han har det som behövs och även nu i såna här tider så har han de bästa låsen på marknaden. Jag själv skulle faktiskt behöva ett sånt. Ifall det är så att någon vill köpa en julklapp till någon, kanske till någon som har fyllt 15 eller ska fylla 15, så finns det moppar till försäljning också. Så det är bara att passa på. Hör av er till Lifbergs motor. Jag kan länka... lägga kontakter här under i beskrivningen. Så nu åker vi vidare upp mot Stockholm till hotellet. Dags att checka in. Vad är check-in? Namn. Yay! Klockan inte. Nu går vi upp på rummet. Benji. Helt fullpackad. Tappat mobilen också. Så den är spräckt. Vad fan, det här blir ju rätt nice. TV. Kolla vad det viktigaste. Okej. Okay. Det var inte så fancy här innan. Det får duga. Men nu i alla fall ska jag ta och plocka ihop mig själv och... Vi blir nog vila lite i sängen. Vad sa du har gjort? Oh, shit. Du har en Nocco och åka Red Bull på väg upp. Sjuk jävel. Aj, maxa. Au, lilla ligestjävel. Hallå då. Den...
Nu ska vi åka och spela padel. Om 40 minuter. Ja. Det blir det nice. Okej, okay, nu ska vi dra och spela padel. Klockan är ju ja, halv elva. Och vi tänkte att vi måste röra på oss under den här helgen fast vi ska vara i och köra lite cross och så. Men vi ska i alla fall ner, spela paddel. Jonathan har för sig att han ska tvätta sin hoj. Men jag tänker så här, vi snabbspolar fram till imorgon så kör vi läge. Good night. Så, god morgon hörni. Nu är det dags. Vi är på väg till Vallentuna. Jonathan ska bara lasta in de sista grejerna. Kanske redan har gjort, för han har med sig allt nu. Så nu drar vi till banan. Jag är taggad. Sovit lite dåligt. Vi fick inte reda på att, för vi fick bara ett set täcke och kudde och så här. Och så har vi fått reda på nu att det bara är att lyfta sängen. Men vi var lite så här okej, okay, men vi anser också att vi inte ska behöva göra sånt när man bor på hotell. Men nu åker vi i alla fall. Ni får hänga med på dagen. Så, de har värmt upp och det jag vill säga till vloggen är bara det här att vi kommer inte filma jättemycket idag, utan idag kommer vi bara fokusera på att göra ett bra jobb och Jonathan kommer filma lite, men i alla fall, vi kommer filma så mycket vi kan, det kanske blir någon edit och lite sådana här saker, men annars kommer vi fokusera på coachandet och sen imorgon blir det lite mer filmning med GoPro och sådana här saker, så att let's go! Säger de då, än så länge? Jo, men den är rökfylld så att säga. Fan. Det börjar kännas lite i halsen nu. I alla fall, vi har två pass. Nej. Jo. Tre pass. Ja. Totalt. Nej, fyra. Det är det väl? Klockan är ju för fan ett. Ja, då är det två. Ja, fyra. Fyra pass. Två pass med de små, eller med de lite mer oerfarna, och sen så har vi två pass med de snabba gaisen då, så att säga. Men det går bra, de har bra med liksom framgång i sin körning, de känner att de kan börja hoppa lite mer och såna här saker. Det är dammigt som fasigen här inne, det är liksom, man tror inte det är, men det är jävligt dammigt. Så vi kör på, sen får vi se vad vi gör senare. Woo! Ska vara med. Okej? Okay? Kör vi det tills jag stannar er igen. Så hörni, vi är hemkomna till hotellet och nu ska vi bara upp på rummet, byta om och sen dra och spela paddel.
Och vi tänkte bara för skojs skull nu så ska ni få hänga med och spela padel. Så vi ska ha GoPro på oss. Och så får ni se hur jävla värdelösa vi är. Nej, du är. Nej. Åh nej. Så lite seg, men dagen har gått bra. Det lilla ni har fått se, så ja. Men vi säger så ses vi när vi kommer till paddelhallen. Vet du vad vi skulle gjort? Dags för lite paddel. Laddat kameran. Aj, fitta man. Ja, det är lugnt. Hur mycket är det kvar? Halv. Ska vi se om det är öppet? Woo! Alltså hörni, vi kan ju säga så här då, att vi var ju inte beredda på att det skulle vara typ tävling här idag. Så det är fullt med folk överallt. Och de säljer grejer och det är bokaler och helvete. Vi tänkte att vi skulle filma med GoPro-grejer på huvudet. Kan vi inte ha? Vi kan ju för fan inte ha det. Så vi får se hur mycket det blir filmat. Fan, vi får ju boka senare tid. Nej, men vi kör, vi kör. God morgon hörni, ny dag. Och ja, ni skulle bara sett igår kväll vad som hände. Vi har haft en jättejobbig natt med lite sömn. Och det var så här att räddningstjänst och allting dök upp på hotellet. För det var någonting som hade hänt eller det skulle hända. Så de kom dit asent, vid 2 kanske. Jag kan ta och visa lite här vid. Men nu i alla fall kör vi dag 2. Jag har inte B. Byter om. Och vi ska köra igång helt enkelt. Jag tror det kommer bli en bra dag. Jag kommer inte filma jättemycket, men vi ska filma lite med GoPro så idag med. Så vi får lite bra content till vloggen. Det är ett gött gäng, bra antal, så vi kör igång med en gång. Det är så här att fötterna är här, så lite utåt helst, så ni inte ska trycka på foxan automatiskt. Sen så är knäna lite utåt, framåt, rumpan är in, armbågarna in, så det blir den här. Tightning på magen, så som man gör när man kör, så har jag en... Se när du tar den då. Nej, jag vågar inte det. Du kan ju gå ut och laga din bike. Nej, du kan ju gå ut och spänna en kedja så jag kan köra. Okej, vi har käkat lunch. Ja. Assistans kommer. Vad fan har du gjort? Vi har precis käkat lunch. Jag har hoppat sönder min stötdämpare så att jag får ta och låna Jonathans hoj nu. Resten. Vi gör så här nu att jag fixar GoPro-hjälmen så kan jag ha den när jag coachar lite.
så får ni lite first person. Så, nu när min stötdämpare är sönder så får jag ta och köra lite Gammy. Får se hur det här känns. Jävla, uff! Jävla handbrema! Ja, du är ju lite fel skap så att, fast du hade du inte haft det. Nej, men jag klämmer sen. när jag kör sen. Ja. Jag börjar så, sen när jag kör så blir det så. Han har ju bara massa jävla bling bling på den här hojen. Alltså den här är ju en riktig sån här pungkross. Den smetar ju pungen över hela här. Fan inte mycket längre fram. Ja, jo det. Det gör du. Nu är vi klara här på MX Indoor. Det är nedsläckt, det är bara jag här kvar. Jag ska låsa igen och såna här saker. Jonathan har dragit, alla andra har dragit och vi har haft en lyckad helg. Jag tänker att vi har fått tillräckligt mycket material så att det här kommer vara avslutet på denna vloggen. Jag hoppas ni har gillat den. Mer sånt här kommer komma. Så stay tuned. Men jag är taggad, det har varit en fantastisk dag. Men nu blir det lite andra äventyr. Ja, vi säger väl så. Jag hoppas ni har gillat videon. Glöm inte att gilla, prenumerera och kommentera. Dela detta jättegärna till era polare. Så att vi sprider kanalen. Men det var allt för mig denna gången. Ha det gött nu hörni. Hörs! Hej!